Idag blir det dags för lite utmaningar. Vi kommer köra allt från basket till att käka en pizza och gå in på en studentfest. Ni kan gärna skriva om jag borde fortsätta med det här konceptet, om jag borde dra till en annan stad eller by eller samhälle eller ett län. I så fall kommentera vilket ställe jag borde dra till nästa gång. Och glöm inte att tumma upp den här videon, prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Nu har vi hittat lite goa gubbar här på en marknad här. Har ni gått runt på marknaden någonting eller? Ja. Hittar ni någonting? Nej. Så här ligger till. Jag behöver två pers, 18 plus tyvärr, som ska köra armbrytning. Bäst av tre. Vinnaren får någonting som ni redan håller i där. Yeah. Så jag tänker ni två i 18. Ja. Ryktas om. Armbrytning, bäst av tre. Är ja. Ni på? Ja. Ja men nice. Adam, hur går det där inne? Vi välter den här nu. Är du med här på tre? Ett. Nej. Två. Nej. Går någon på gym och så här? Va? Ja. Skrotnissarna? Ja. Precis börjat. Ja, men skrotnissar är ett jävla bra gym. Ja, ja. Så du kan ha gains därifrån. Ja, men då kör vi då. Ett. Två. Tre. Okej. Okay. 1-0. 1-0. Du är vänsterhänt också. Ja, jag är vänsterhänt. Okej, okay, vänsterhänden. Kör ja. Vänster då. Ja. Ett. Två. Tre. Upp. Okej, okay. vi har en vinnare. Vad var namnet? Kristoffer. Då ska vi gå och hämta lite pris till det då. King Kong-grejer. Ja, King Kong-grejer, för mig. Så här ligger då till. Att jag har ju norpat två burkar redan. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt, men jag behövde verkligen koffein, jag hade inget kvar. Och jag var så jävla törstig. Så du får, vad blir det, 22 burkar Blood Orange. Hoppas det är fine. Det tar jag. Tackar för. Det är okej eller? Ja men, det är så... ja men grymt. Vi är på en basketplan och vi har 9 personer här vid oss nu. Den första som sätter bollen i korgen kommer vinna ett par valfria skor från Merch Sweden. Nu är frågan, man vill ju börja här. Det är ju fördel att börja. Så vi kommer köra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasper, du ska rulla vem som blir den första. Ja. Nummer 4. En, två, tre. Du är först. Om du går fram här. Ställ dig där framme. Nästa. Nummer 8. Så ja. Ja, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Nummer 5. Nummer 5. Ja, men det är du. Det är du. Nummer 1. Nummer 1. Nummer 2. Nummer 4. Ja. Man ska då stå vid den vita linjen. Och man får springa och ta sats, men inte liksom flera meter. Du får stå typ här och bara, ja. För er som inte förstår avståndet så är det ganska långt. Kolla, jag ska försöka testa ett kast här då. Ja, det är ganska klart, men det är svårt. Den första som sätter får på skor. Good luck. Nu är vi ett varv in och ingen har träffat den. Så det är ganska svårt här. Vi fortsätter. Vi har fått in två nya i gänget här också. Tjena, vad heter du? Len heter jag. Okej, okay, välkommen hit. Du var också med här. Man ska stå vid vita linjen. Yes. Träffa korgen. Ah. Först den som sätter på valfria dojer. Visst. Jävligt nice. Välkommen du också. Välkommen. Ja, yes, välkommen hit, välkommen. Ja, men då fortsätter vi. Let's go. Ska vi kalla? Vi är samt på taktiken. Inkast. Ja. Nej!
Snyggt, grattis, grattis. Tack. Ja du, det tog några kast, några runder. Ja, men då ska vi dra och välja på dojen till det. Yes. Vad har du för skostorlek? 42, tror jag. Ja, vill du ha dem eller vill du ha dem där? Där. De här? Ja. Ja, absolut. Bra skor. Absolut. Applåder, Dojen. Bra, Kalle. Du har tagit studenten. Ja. Stort grattis. Vad har du för skostorlek? 41. Ja. Har vi på 41 då här? 42-er. Grattis till studenten, kingen. Ja, men tack så jättemycket. Inga problem. Visa upp dojorna på att se hur de ser ut. Jag kommer inte ihåg. Du är snygga. Oj, oj, oj. Det är nu plast i de där. Ja, de var jävligt nice. Det är riktigt schyssta. Alltså. Riktigt nice. Riktigt nice. Ja, men det är en fin studentpresent. Alltså. Ja, nej, men alla sidor. Ja, men du får tacka Fredde. Merch Fredde. Ja, men det ska jag göra. Jag ska skicka iväg en Skicka iväg lite. Ja, men gör det. Ja, då kommer jag en trevlig kväll, hörrni. Ja, men detsamma. Det är rykten om att det är någon som tar studenten här också. Det är mycket studenter nu, så vi tänkte kika ifall personen som tar studenten när vi kommer ut och kolla, checka skostorlek. I så fall kanske gifta lite på dojer också. Tjena. Gör det du tog studenten? Nej, men alltså så gullig! Grattis. Alltså Alex, vad är det här? Men vad är ni här? Nej, men vi bara spanade där. / TP drog vi till Trosa. Nej, men alltså gud vad coola! De är riktigt nice. Alltså vad coola! Ja, men det är fest alltså. Vill ni komma in och ta shot eller? Nej, men det är lugnt, jag kör bil alltså. Nej! Jo. Du ska inte köra bil idag? Jo, vadå då? Det är lördag. Ja, exakt. Vem ska köra bil när det är lördag? Alex, in och ta en shot med dig. Vilka vill shotta med dig? Säg nu, du måste shotta. Ja. Nej, men vad gör du nu? Men. Oj, hej och då. Det är snyggt. Oh. Det var jättegott. Det är bra. Tumme upp. Anton, Alex. Då har vi varit på en studentmottagning här då. Lite random. Okej, okay, tack så fan för att vi kom hit. Tack så mycket. Vi är i Norrköping. Vi är utanför Pantameras huvudlagerfabrik, kanske man säger. Och idag ska vi se hur det går till när all pant... Jag menar, alltså från att man pantar en burk, en flaska, till så att... Jag menar, så här, vad händer med det? Alltså, jag har ju undrat det här hur länge som helst. Jag har ju hört och jag fattar ju liksom att man gör nya burkar av det, man sorterar och allt vad det är. Men hur går hela processen till? Jag är ambassadör för Pantamera. Pantamera-kallringarna är på, det vet ni, som vanligt. Jag har jobbat med Pantamera i flera år och jag är extremt glad och tacksam över det. Men jag har aldrig varit här, så det ska bli fett intressant. Så häng med, så kollar vi vad som sker. All right, då står vi här inne i hjärtat av, vad ska man säga? Pantamera, eller? Pantfabriken. Mm. Och det är här allting sker. Nu är vi i Norrköping. Finns det i någon annan stad också, eller är det här allting sker? Det är här allting sker. Vi kommer köra lite en rundtur här nu. Där vi får se hur allting går till. Allt ifrån hur PET-flaskor pressas upp och etiketter flyger av och korkar flyger av och burkar som pressas upp och blir nya burkar och allt möjligt. Och du vet, det här är någonting som jag har gått och tänkt på i många, många år. Vad händer egentligen när jag pantar här inne på ICA eller Coop? Vad händer med den sen? Jag kan tänka mig att många andra som kollar också undrar. Ja, vi får in pant på två sätt egentligen. Ja. Dels har vi lösvikt som vi kallar det. Det är ju det som kommer från butiker och så vidare. De töms rakt in i en bil. Och så kommer den bilen och tömmer allting i gropar som vi kommer komma till längre. Men så har vi också en hel del pant som kommer in via säck. Och det är typ föreningar som samlar pant. Och det är pizzerier och restauranger. Ja, lite sådana verksamheter. Vad är de här stora vita säckarna då? Det är kork. Det är korkar? Ja, så vi återvinner ju även korken på flaskorna. När flaskorna komprimeras så blir det ju liksom plastflisor typ av det. Ja. Och då separeras korken från den vanliga plasten via vattenbad. Så får vi ut korkmaterialet och sen så blir det små flisor som du kan se på sen. Och sen återvinns de också då. Inte till nya korkar men till andra saker som kabelstrummor till exempel. Okej. Ja, de där är intressanta, de här fyrkanterna. Ja, nu är det ganska tomt här. Ja. Uppenbarligen har man varit och
hämtat de här redan, men det här är ju liksom produkten kan man säga. När alla burkarna med händertagna och komprimerade så ja, då balas de i såna här kuber. Och sen så går de här kuberna på tåg till smältverk och så blir det nya valsade plåtar. Det kommer det här. Kommer, ja, klar. Så att en sån här balväg är ju 450 kilo. Alltså en fyrkant. Ja. 450 kilo. Ja, ett halvt ton eller vad. Alltså om man kollar på den så det känns som att man kan nästan bära den typ. Ja. Eller? Ja. Men då, hur många burkar är det i en sån här fyrkant då? 30 000 burkar. Jäklar. Ja, vad lyfter den sen? Ja, ska testa bicep curlen där. 30 000 burkar. Det är liksom ett halvt ton, en sån här liten fyrkant. Eller liten, det är ganska stor, men ändå. Alltså man ser ju vad det är för burkar. Jag ser att det är 5,2, det är mycket kolaburkar. 7-Up, hittar vi någon Mocco där då? Ja men där, jag tror jag ser en UCM 11 där någonstans. Det här är burkarna som kommer från den här manuella hanteringen. Ah, okej. Okay. Sen blandas de då med de burkarna som vi får in via lastbilarna. Ja. Och sen tas de med hand i ett och samma flöde liksom. Ser du den här? De bara matar. De bara matar ut burkar. Och där har de då plattats till då, antar jag. Här har vi Alpex då, som har kommit in via lastbilar. Ofta, de bilar som kommer här har två flak kan man säga. Och i det ena flaket så ligger Alpex och i det andra flaket ligger alla burkar. Okej. Okay. Så då töms de i varsin grop här. Vi kan gå och kolla här borta. Alltså det är helt brutalt på det burkar och allt möjligt. Nu ser man inte det, men det går som, vad ska man säga, skivor. Ja. Det rör sig så här under marken för att det sakta men säkert ska liksom flyttas ner i det här hålet. Men vad händer med dem som åker ner där? Nu går de vidare och sorteras efter färg framförallt. För att klar PET, alltså genomskinlig, de återvinns och blir nya flaskor. Ja. Men det finns ju en del flaskor som är färgade också. Och de kan inte återvinnas till nya livsmedelsgodkända flaskor, så de blir andra saker istället. Okay. De återvinns men inte i det här flödet. Men alltså en vanlig genomskinlig flaska, plast, den blir en ny flaska sen. Ja. Det är ganska coolt. Eller hur? Ja, här var det färgglatt. Ja, eller hur? Vad är den vanligaste burken ni får in här? Är det cola? Det är ju vanligt. Jag vet faktiskt inte. Nej. Men det är klart, man kan ju ana vad som konsumeras. Exakt, det, man ser ju mycket rött här. Ja. Ja. Ja, herregud alltså. Har allt det här kommit in idag? Ja. Åh, herregud. Här separeras aluminiumet från annat material, typ plast eller annan metall. Åker ner i det här lilla facket innanför. Då. Här är PET, alltså plast. Avdelning kan vi säga. Flaskorna kommer in och etiketter som du kan se tas bort eller lossnar. Sen går de vidare i de här två maskinerna och där sorteras de utifrån allt material. Korkarna lossnar och dessutom då den här färgsorteringen vi pratade om tidigare. Det sker också här då. Nu är vi nere på golvet här och nu ska vi få lite en mer close-up look här. Det var då korkar eller hur? Ja, exakt. Ja, det är jäkligt mycket kolaburkar alltså. Mm. Vi returpackar, Pantamera ägs ju av bryggerierna bland annat. Ja. Och handeln. Det är ju de som sätter produkterna på marknaden också som liksom äger pantsystemet. Vilket är en bra lösning. Här händer det grejer. Här är då eran egna liksom pant. Ja, exakt. Ja. Men, det här droppar ju ner. Sen går in där och skannas. Ja, just det. Men är den godkänd och skickas den ner på rätt bana. Det är skräp, då skickas man vidare i ett skräpställ en kort. Okej. Okay. Så här ser det inte ut på vanlig i en butik va? Nej. Alltså bakom kulisserna. Ja, nej. Det är inte riktigt. Nej. Den är tung den här jäveln. Den är jävligt tung. Satan, man tänker bara det var lite plast. Kolla här den dunkas ut där. Det ser helt sjukt ut. Vilka jäkla maskiner då alltså. Satan i gatan. Kolla. Här var det mycket grejer. Ja. Bakom oss här så har vi en jäkla massa PET-flaskor där. Som är ihopkrossade. Hos grannen. Vad gör grannen med det där? Grannen rengör materialet. Sen så säljer de det vidare till företag som gör nya flaskor av dem. En burk blir en ny burk, så är det ju. Men om det är, för det pratade vi lite om förut här. Om en burk är till exempel färgad, glasflaska eller PET, så går det inte att det blir en ny, eller hur? Nej, alltså burkar, alla burkar blir nya burkar. Genomskinlig PET blir nya flaskor. Men däremot färgade flaskor, och säga färgat PET, det kan inte bli livsmedelsgodkänd ny plast. Just. Så därför så blir det helt enkelt andra saker istället. Ja, just det. Stol. Ja, till exempel. Det, är det. Det fanns en stol där inne som bara var gjord på PET. Ja, det sticker ju upp där uppe också till och med.
Då är då en lastbil här och ska skicka ner av PET-flaskorna och burkarna här då. Hur mycket har vi här? I det här första flaket, eller sista flaket kan vi säga, med PET-flaskor så ryms ungefär 190 000 flaskor. 190 000 flaskor? Helt sjukt, bara där. Och burkarna är ju något fler då. Ja. Så det skickar ut precis 190 000 ungefär PET-flaskor. Nu är det då burkar, aluminiumburkar. Och det är då betydligt fler, för vissa av dem är ju mycket mindre och så vidare. Så de här är lättare att krossa allt. Ja, nu händer det här. Nu händer det. Och hur ofta kommer en sån här bil och gör en sån här tömning om dagen? I snitt kommer det typ 21 bilar om dagen. Men det är ju okej. Ja. Och det lär ju vara typ nästan 2 i timmen. Eller vad blir det? Ja, det kan nog stämma. Och vi har ju, dessutom ökar det här under sommarhalvåret när det är högsäsong och det är mycket festivaler och studentfester och sådär. Så då brukar vi hamna på typ 28 bilar om dagen. All right, då är vi klara med vandringen här. Så här. Jag har ju hört lite och fått höra liksom ungefär hur det går till. Men det var ändå lite häftigare och allt var möjligt än vad jag trodde faktiskt. Jag tror ändå många kanske har fått svar på sina frågor som har grubblat över hur det fungerar och så vidare. Men vad sa du? Idag ligger vi på 88%. Målet är 90%. Så alla som kollar, se till att panta. För det är det vi vill att ni ska göra. Jag kommer vara på DreamHack, DreamHack Summer. Ni kommer vara där. Jajamän. Jag kommer vara era monter. Om du ska till DreamHack, du som kollar på det här, kom jättegärna förbi vår monter. Där kan man kasta boll, köra kanske inte armbrytning mot mig, för det har jag lagt av med, så fråga mig inte om det. Häng där, kom dit förbi Pantameras monter. Häng där, gör det alla dagar. Sen kommer vi göra lite roliga grejer på Mainstage också. Så tack för besöket. Tack snälla, jättekul att ha dig. Och grabbar, dags för en liten challenge. Du var ju med förra på basketen. Och du försökte som fan. Du blev lite ledsen för att du inte klarade det, hörde jag. Så det är kingen, du får en revansch här. Mm-hmm. Nu ska du möta, vad heter du förresten? Emil. Elvis. Ni två ska möta varandra i en pizza challenge. Den som äter upp en pizza fortast får på skor. Och jag har bett köket göra lite mindre pizza nu. Så de är inte jättestora. Så ni kommer lätt orka det här. Frågan är bara vem som käkar upp dem fortast helt enkelt. Han var ju ganska rejäl här ändå, men det löser ni boys. Okej, okay? Jag kommer sätta en timer på 20 minuter. Så den som har käkat mest på 20 minuter, den vinner. Men, eller den som äter upp fortast helt enkelt. Så ni har vatten, så ni får dricka mycket vatten ni vill samtidigt. Eller ja, under processens gång. 3, 2, 1, kör! Let's go! Åh, det var ju awesome. Det är varmt. Nej, men en pizza ska vara varm. Man vill inte ha en kall pizza. Man vill inte ha ljummen heller. Okej, jag vet inte riktigt vem jag tror kommer vinna här. Men fick jag höra att grabben här har ju precis käkat en pizza för inte så jättelänge sedan. Och du har inte käkat någonting på hela dagen, sa du. Eller jo? Okej, du behöver inte prata. Koncentrera på att käka nu. Vi har en slice nere här nu i alla fall. Ja, men det är snyggt. Vi är inne på 1 minut här. 1 minut och 10 sekunder. Jäklar, det är en dubbelmacka där i hörnet. Snyggt. Vi är på 2,5 minut boys. 2,5 minut. Ni båda gör det jäkligt bra, det måste jag säga. Man får ju upp, men jag tycker inte man borde ju. Jag swishar. Hur mycket vill du ha? 1 000 spänn. 1 000? Ja, här. Om du är upp nu. Va? Vad är det som händer? Vad händer där? Djup då. Vad händer nu? Någon gav upp för 1 000 spänn swish. Eller vad? Jag såg ett handslag. Nej, va? Vänta, eller vad det är? Aha, okej. Vi skiter i det, eller vadå? Jag blev cykel. Vad gör du? Du kockar hand. Okej, 1 000 spänn och jag gör upp nu. 1 000 spänn, du swishar mig. Ja, så bra. Jag kommer fan snyggas. Okej, jag stannar klockan. Du vann 1 000 spänn på swish. Och du vann ett par skor. Ja. Vi har applåd. Vad fan är det där? Vad är det där?
Han snodde en slice, den jäveln. Han snodde en slice. Jag vann oss. Bra jobbat. Men du måste visa att du swishar. Ja. Men de går runt där. Vilken jävla bandit alltså. Vi ska se ett godkännande först här. På 1000 spänn. Ja, det är 1000 kronor. 1000 kronor. Ja, det stämmer. Så jag lägger till. Grattis, du har vunnit på skor. Det är på University Blue. Nej. Förlåt. Det är Lakers. Jävligt snygga. Så du, stort grattis. Och grattis till er båda. Bra jobbat. Bra jobbat, kingen. Applåd, boys. Applåd. Okej, nu är vi inne på Coop. Vi ska köpa lite bananer här. Så vi tar de här rackarna. Nu kommer det roliga. Det här kommer vara den sista challengen. Och det ska vara egentligen den svåraste challengen. Det ska vi i alla fall säga till folk. Hela challengen går ut på att du ska käka en banan. Och så får du en helt spelans ny iPhone 14. Vi ska ju då bygga upp som att tävlingen är väldigt krävande, läskig, kanske till och med lite farlig. Och det krävs ett stort psyke och ett stort mod för att ens våga vara med i tävlingen. Så, men det de inte vet är ju att man ska bara käka en banan. Och ni vill att jag ska göra en annan stad eller by eller whatever liksom. Skriv jättegärna en kommentar i kommentarsfältet under videon just nu. Vilken stad jag borde dra och göra här nästa gång. Kanske göra det ännu större. Ge iväg ännu fler grejer. Kanske något mer. Skriv en kommentar. Jag läser allting. Tjena. Förlåt för att jag stör köket här, men jag har en fråga om någon vill vara med på en liten utmaning. Jättesnabbt, enkelt. Man kan vinna ett jävligt schysst pris. Jaså? Alltid. En av er kan vara med. Jag har frågat några hittills och det är ingen som vågar. Va? Nej. Ja, men det är någonting man ska äta upp. Som jag har i min ryggsäck. Men, måste vi tacka ja till utmaningen innan vi... Innan vi får reda på det. Innan man får reda. Men vi måste ju veta vad priset är. Det är ett bra pris. Surprise. Det är surprise. Är det någon som vågar? Nej, alltså, är det någonting med kött? Nej. Får jag backa ur sen? Du får inte backa ur sen. Alltså, det är ingen som har vågat hittills. Antingen eller. Nej. Du är sugen. Jag kör, Martin, snälla. Nej, så. Du klarar det. Oj! Du kör! Åh, jävlar! Nu går du inte backa ur. Det du ska göra... Du ska käka en banan. Och dricka Sprite. Nej. Du ska käka en banan. Men vafan. Nej, det är inte på någon tid. Det är ingenting. Det är bara, du ska bara käka upp en banan. Men vafan, om det var en jävla banan. Ja, jag menar det. Hela grejen är att det är en ganska nice grej. Och jag ska vara ärlig, vi har inte ens frågat någon annan. Ni var de första vi frågade. Ni var de första. Men... Så ni vann han, eller vadå? Ja. Du har vunnit en iPhone 14! Oh my god. Nej! Kom igen! Nej! Helvete! Är det här din lur? Ja. Var är från? Jag vet inte. Ja, men det är bara för iPhone 11 någonting. Skämtar du eller? Skojar du eller? Nej. Det var bra. Du var nära. Det var nära på tåren. Det var nära på tåren. Det är en jävla banan. Ja, exakt. Men öppna och se om det är. Nej, men det är äkta. Den är riktig. Men alltså, jag vill också ringa. Nej, men jag är ledsen. Jag hade bara en telefon. Fan också. What the fuck? Oh my god. Fy fan vad grym att ni är. Och Martin också. För ja, du vågade liksom. Det är sjukt bra. Jag var beredd på att göra något jävligt mycket jobb, kan jag säga. Ja, alltså från början. Banan. Det var ju tanken från början att man skulle göra något jävligt. Något ja, men typ äckligt, vågat, läskigt. Alltså jag hade stark. Gjort det ändå, kan jag säga. Men ja. Jag är glad att det var bara en banan alltså. Ja, nej men inga problem. Nej. Inga problem. Men jävlar, alltså tack som fan. Nej, tack själv. Det här blev grymt. Han hade ju faktiskt en, jag tror han hade en iPhone 10 kanske. Så det kändes ändå nice. Han blev jävligt klar faktiskt. Så det var, han var vågad. Så det var, jag kändes nice. All right, gott folk. Det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Det blev en lite kortare video idag. Och jag vet inte vad ni tycker om det. Ska jag fortsätta med de här korta videorna? Eller ska jag kanske fortsätta med de långa videorna? Skriv jättegärna vad ni tycker. Vi kan köra lite blandat också. Och återigen, vart borde jag dra någonstans nästa gång? Och iväg lite skor. Kanske en telefon. Jag vet inte vad. Kanske en PS5, TV. Ingen aning. Kul att ge iväg grejer. Jag gillar att ge iväg grejer. Det är kul. Så skriv gärna en kommentar om det också. Glöm inte att likea. Subscriba på kanalen om ni redan har gjort det. Så hörs vi och ses. Peace out.